Hej och välkommen till Historia 1A1 med mig, P.O. Särnhammar, för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Och idag har vi medeltiden på temat. Och för att sätta stämningen så sätter jag igång lite gregoriansk musik här då, som man sjöng i kyrkorna. Stämsång utan kompinstrument till. Så det här kunde man möta i kyrkan på medeltiden. Medeltiden utspelas ju då från 500-talet och framåt till 1500. Och på bilden ser du ett konstnärligt uttryck av den medeltida tanken, världsbilden kanske man kan säga. Verket är gjort av Hieronymus Bosch i slutet av epoken. 1510, den heter Lustarnas trädgård och ett uttryck för hans samtidens kanske fantasi då. Jag ska titta lite mer på bilden senare. Nu får det bara vara liksom en start. Medeltiden kunde säkert få innehålla mycket skoj och trams också, och det är ju riddarepoken framför alla, och den som ofta finns i fantasy-genren. Där också när Sverige blir en stat. När den europeiska medeltiden är från 500 till 1500. Det är mellan Västroms fall och Östroms fall helt enkelt. Eller tar det också slut den här epoken när Columbus upptäcker Amerika. En helt ny grej börjar på något sätt med upptäckten av Amerika. Den svenska epokindelningen kan man göra så att man räknar in vikingatiden som en epok. Och då tar ju medeltiden an då när vikingatiden tar slut. Där har det ju varit lite olika årtal då när den tar slut då. Men säg att vi tar ett genomsnittsårtal att den svenska vikingatiden tar slut 1050 och då börjar medeltiden. Och den går fram. Medeltiden tar slut 1500 och då kom ju en svensk person fram i maktposition, Gustav Vasa, och han inleder då det som blir nästa epok som går under namnet tidmodern tid. På bilderna ser ni Stegeborg, kanske känns igen då från Bråviken, och Linköpings slott om man har varit där. Och Linköpings slott och Stegeborg har ju delar från medeltiden, från 1100-talet. Och vill man gå in i medeltiden så kan man ju besöka de här miljöerna. Men det är också bra att besöka kyrkor som byggdes vid tiden. Så lite märkligt nog så kan man besöka medeltiden då. Var utspelas medeltiden? Ja, Europa och Östrom, där är vi ungefär. Och hur är den här tiden? Ja, den är lång. Den är ju 1000 år. Den europeiska. Det är många länder och riken som bildas och förändras under tiden. Människor lever ju nästan bara som bönder i en bytesekonomi. Men det finns städer, de växer fram, de är ganska små. Och de påminner kanske, skulle man tänka idag, mer kanske om tätorter med bondagårdar. Liksom. Egentligen då, som ligger tätt, som en stor by egentligen. Det fanns ju varianter. Men i Nordeuropa var det väl i huvudsak så. Bönderna kunde vara livegna. När man hade ett system som kallas feodalismen. Men det här där är, och det kanske du har talas om. Det är någonting man känner igen från medeltiden och historien då. Feodalismen. Den länsherre, greve eller baron. Leder, styr området. Men länsherren underställd kungen, och som byte här då med kungen så ställer länsherren upp med soldater, men han får då styra den här regionen. Men så ser det inte ut i Sverige alltså. Inte på det sättet som det ser ut i Europa och det feodalistiska Europa. I Sverige så äger bönden under medeltiden
i alla fall till hälften av all areal ägs av bönderna själva, självägande bönder. Sånt som vi är vana vid, liksom, att en bonde äger sin jord givetvis. Andra halvan av jorden i Sverige hyr de som brukar den då. Av kungen, kyrkan eller adeln då. Det är de som är markägare för resten. Katolska kyrkan ersätter då romarriket som faller, västrom som faller då i Europa. Och kyrkan står för kontinuitet där den är bruten. Man tar upp skatt och bygger kyrkor och stöttar upp på olika sätt. Till exempel med sjukvård och med utbildning. Och så småningom kommer då universiteten grundas här på 1000-talet ungefär. Det här är en fantastiskt spännande tid med riddare, hästar, borgare och bönder. Och här, ja, det kom lite sent här, men här ser vi en bild av den feodala maktstrukturen med kungen i toppen, länsherrarna och soldaterna, riddarna och fotfolket. Och under allihopa så är det bönderna som jobbar och förser dem allihopa med mat och med arbete för mat. Den mörka medeltiden har man ju kanske fått en känsla av. The dark middle ages. Varför kallas det och varför sa man den mörka medeltiden? Jag vet inte om du gör eller tänker på det på det sättet. Men under renässansen så bestämmer man faktiskt namn för den här epoken. För renässansen tillhör ju epoken tidig modern tid och då är medeltiden slut. Då upplever till och med folket då liksom att man har gått in i en ny period. Man har blivit moderna. Och då såg man tillbaka till tiden. Då tyckte man när allting var häftigt och fränt innan, det var antiken. Och den tog ju slut 500 och allt däremellan, det som är nutid. Det vill säga renässansen. Allt med mellan antiken och renässansen. Det blir liksom den mörka medeltiden. Och man tänker att då hände inte så mycket. Och det var ju ganska mörkt i slutet på medeltiden. Om man tänker, det ni kommer ihåg, digerdöden. Och också någonting som uppstod då. Det var ju den lilla istiden kallar man nu då. Det var mörkt och det var inte. Kanske inte nödvändigtvis mörkt, men det var kallt. Och idag så ser vi helt annorlunda på medeltiden. Och det kan ju komma utav att vi har upptäckt den på nytt genom inte minst fantasy-genren. Då ska vi se om vi kan byta bild här. Så. Ja, medeltiden är så lång så den delas in i tre perioder. Och de följer här, och jag gör lite hänvisningar, kanske ni hanserar här till SO-rummet. Så titta gärna där om ni tappar bort det. Tidig medeltid, den första delen av medeltiden. Och här ser vi ju kung Arthur som drar ut svärdet ur stenen. Det är en av myterna han får det här svärdet om. Och det ska utbilda sig i början på medeltiden om det här är sant om kung Arthur. Medeltiden inleds med den justinianska pesten. Och tre stora vulkanutbrott som gör att man får missväxt och det blir kallt. Och det är det här som vikingarna kanske tänker på när de försöker beskriva Ragnarök eller Finnbullvintern på något sätt. Som kanske flyter samman i det här då. För i Norden så kommer många att dö. Hur många, svårt att säga. Men hela byar försvinner. I Norden. I Sverige. Under 540 ungefär talet då. Och det är en orolig tid i Västeuropa. Romarriket håller ju inte samman längre. Och nya maktcentra uppstår.
Europa lider också av folkvandringstiden som är en av orsakerna till Roms fall då. Nämligen att folk från österifrån trycker på in i Europa och gör att alla förflyttar sig för att undvika krig och bråk liksom. Så flyttar man sig mot grannarna liksom för att undvika oron från öster. Handeln minskar, städer förfaller. Och det här är den tidiga medeltiden. Katolska kyrkan blev den nya sammanhållande kraften. Och vi går in till delepok 2, högmedeltiden. Från 1000-talet till 1300-talet har vi högmedeltiden. Då är det bra. Klimatet är fint och handeln ökar, befolkningen växer. Adel och präster stärker sin makt och rikedom. Och den här feudalismen breder ut sig då. Och korstågen uppstår. Och det är den vi ser på bilden till exempel då. Tänker jag att den kan illustrera i alla fall. Det är totalt 9 stycken. Och tanken är ju att man ska komma till Jerusalem och göra det möjligt och göra pilgrimsresor dit. För det var det som var lite bekymret här, för att det kom en muslimsk, det var mycket muslimer krigade internt, och en ny muslimsk ledare kommer till makten, tar över Jerusalem och förbjuder pilgrimsresor. Och då vill européerna öppna upp för detta igen då, genom att ta makten, och då genomför man de här korstågen. En häftig sak med högmedeltiden då, den kallas högmedeltiden för att den liksom den bästa delen kanske då va, av medeltiden. De arabiska siffrorna kommer till Europa då, via Marocko. Och det är Leonardo Fibonacci som är känd från en talserie också. Fibonacci. Ja, jag har tappat bort lite. Men 1200-talet i alla fall kommer hans bok Libera Bacci. Och äntligen får vi en nolla till. Nej, vi hade ingen innan. Och på 1100-talet börjar kyrkan byggas i Sverige av sten. Och tidigare har den varit av trä. Kanske påminnt mycket om templen var... Asatemplen som funnits i Norden innan då. Och de här träkyrkorna finns kvar i Norge till exempel. Och det finns någon enstaka träkyrka som är riktigt, riktigt gammal i Sverige också. De som kallas stavkyrkor. Senmedeltiden präglas av den här figuren. Läkaren med den här näbben då, som går runt och försöker göra någonting med de som drabbats utav pesten, digerdöden. 1300 till 1500. Och perioden präglas av dubbla katastrofer då digerdöden, pesten är den ena då. Den som blir smittad har 10% chans att överleva, 90% chans eller risk att dö då. Det finns i 3 former: böldpest, lungpest och blodpest. Och det är en pandemi, zoonotisk pandemi från Kina. Mer än en tredjedel av befolkningen i Europa dör. Och i Sverige bor ungefär 1 miljon personer och 300 000 dör ungefär. Svårt att säga exakt. Och till Europa kommer smittan med handelsskepp från Krimhalvön. Och jag tror egentligen att de flyr pesten på Krim. Men de bidrar då, för de visar sig att de är smittade då, till att smittan kommer till Europa. Ordet karantän börjar användas i Venedig. För man vill då att när man märker att smittan kan komma med skeppen, att de inkommande skeppen ska vänta 40 dagar. Utanför hamnen, inte gå i land alltså. Och det är av 40 karanta som karantän har sitt namn.
Digerdödens smi sprids ju av den här loppan som lever på gnagares blod och särskilt då gnagarens svartråttan. Och det luriga här är ju att loppan finns ju kvar i den dödes kläder som sen då kanske användes av nya, ja, jag menar personer då som tog hand om de död, ja, de tog hand om de dödas ägodelar helt enkelt eller sålde dem. Och så spreds ju smittan vidare. Men även djur dör av digerdöden. Så mängder av djur och säkert gnagare då dör ju utav digerdöden. Så det kan vara tecken om man ser mycket döda djur att man närmar sig ett område då som är drabbat utav digerdöden. Den andra katastrofen är den här som antyddes innan då, den här lilla istiden, att det blir ett kallare och sämre klimat och det ger sämre skördar och säkert ger det upphov till svält här och var. Och den här lilla istiden drabbar Europa i tre vågor. Och den första kommer då på 1300-talet. Jag tror den sista kommer någon gång, jag är osäker, men det kommer med några hundratals år i intervall då. Men det finns att googla på det där. Men kanske 1600-talet någonstans där. Jag kommer inte ihåg riktigt. Där kommer den sista, tror jag, svängen. Orsaken till pestsmittan, hypoteser, ja. Dåliga skördar på grund av lilla istiden leder till till svält och dåligt immunförsvar. Man är försvagad. En annan orsak kan ju vara som idag när vi kan drabbas av andra pandemier, att vi har en ökad rörlighet av människor och på grund av handel. Det kan också vara dålig hygien. Idag uppmanas man ju att tänka på det särskilt med handhygien. Och man lever då i trånga städer med grisar och andra boskap liksom i stadsmiljön. Så det är ju smutsigt, fullt av spillning och sådär. Och på kartan ser ni ju, ja, jag tänkte visa här, jag vet inte om det syns här, men här är ju Krimhalvön i Svarta havet. Och den här lilla spetsen som sticker ut. Och så kommer det här skeppet då och landar i Italien. Och så sprids smittan där. Ja, det kommer till Sicilien, det kommer på lite vägar åtminstone till Italien sen då, det europeiska fastlandet. Centrala medeltida teman. Ja, det tänkte jag berätta lite om. Nu har vi gjort första delen, tänker jag. Nu har vi gjort introduktionen och pratat lite om de tre perioderna i medeltiden. Så, och då har vi berört att vikingatiden är en påk i medeltiden på ett sätt då. Att feudalismen var någonting som gällde för Europa. Men inte för Sverige. Korståg och riddare har vi berört. Och siffrornas, att de kommer och digerdöden. Sen kommer lite nya teman här då. Det är handel med tiden, den ekonomiska motorn. Som liksom förbereder, kan man säga, för tidig modern tid. Medeltida kändisar tänkte jag ta upp. Till exempel Heliga Birgitta som är särskilt känd här i Östergötland. Och så har vi kyrkan, ett religiöst EU. Kommer jag antyda, men det kommer ingå på något sätt i allt det övriga här. Jag inser att jag har inte gjort det som en särskild bild då. Men jag kommer prata mycket mer om Sverige blir ett rike, om medeltida vetenskap och bildning och något litet på slutet om medeltida krig och försvar. Och därmed har jag kommit till 20 minuter och så vi ser om man kan lyckas plocka resten av alla bilder till 20 minuter. Det tror jag blir svårt. För jag ser att jag har 22 bilder totalt och jag har gjort 7 nu. Vi får se. Vi hörs i nästa del.